Kan man hyra er kammarorkester och ha hemma i köket jämt? Varje morgon börjar man de där två sångerna. Fin. Jag vet inte, några av er kanske var här när den fantastiska Berit Simonsson var här igår kväll. Hon är ju fantastisk på alla sätt. Hade inte jag varit lyckligt gift där, alltså, så hade jag ju sågat henne. Man blir helt matt. Så bra är hon. Det är lite nästan när man hör henne prata om Bibeln som man hör Bibelns eget språk. Så fungerar det för mig, hennes sätt att berätta och prata när hon öppnar upp Bibeln för en novis. Hon började ju med att presentera och säga att kalla er kära vänner eftersom hon hade varit här några gånger. Jag tänkte faktiskt gå ett steg längre och säga älskade vänner, för jag tror jag har varit här nästan lika många gånger. Det var inte riktigt meningen, men så blev det ändå. Och jag är väldigt, väldigt, väldigt glad och tacksam över... Redan första gången jag var här så var det som att komma hem. Jag har pratat om det innan. Ganska omtumlande känsla eftersom det inte var ett intellektuellt beslut. Väldigt få saker av det jag gör är intellektuellt, utan det går väldigt mycket via hjärtat. Och ibland blir det rätt och ibland blir det Let's Dance, liksom fel. Men det får man leva med. Jag tackar pastor Joakim och församlingen för inbjudan hit. För en kort tid sedan så möttes jag av en syriansk familj utanför huset på Södermalm där vi bor. Efter viss språkförbistring så framkom det att de gärna ville tacka för en krönika jag hade skrivit i Expressen som handlade om förföljda kristna i Mellanöstern. Dottern i familjen berättade att det var första gången på alla år som de hade varit i Sverige, första gången i sitt nya land som de hade fått sin historia beskriven någonstans här i Sverige. Det var en vän till familjen som hade översatt krönikan. De grät. Och egentligen var det en mening i krönikan som de särskilt ville tacka för. Och den meningen löd: det är militanta muslimer som fördriver kristna i Mellanöstern. Och de förklarade för mig att det inte var mot islam eller mot muslimer i första hand som hade berört dem, utan att någon hade sett varför de hade blivit fördrivna och att det var för att de var kristna som de hade blivit fördrivna. Första gången som någon i det nya landet lyckats formulera anledningar till varför de kommit hit. Och de sa att de kände sig sedda, bekräftade och uppmärksammade. Och den här krönikan i sig var inte särskilt märkvärdigt skriven, men den fyllde uppenbarligen en lucka i svensk nyhetsrapportering. Samma krönika mottogs med hetsk vrede från andra håll. Och låt oss titta lite kort från vilka andra håll. Från svensk kristenhet. De flesta som reagerade väldigt, väldigt hårt och väldigt, en del fall, hatiskt var och är tydliga, kända profiler i svensk kristenhet. Jag kallades för allt möjligt. Min kristna tro släpades i smutsen av folk som ansåg att jag inte hade någon rätt att uttala mig överhuvudtaget eftersom jag inte var teolog. Och eftersom jag var en massa andra saker, islamofob och rasist bland annat. Den här krönikan dessutom, jag har nämnt det vid något annat tillfälle, men jag fick kämpa verkligen för att få den tryckt. Numera har Expressen förbjudit mig att skriva om Gud. Nu på sommaren är det dock några vikarier som jobbar, så jag tror inte de vet om det. Jag går under radarn där. Och detta är då bland människor som slår sig för bröstet och hävdar dess hur oviktig Gud är. Han är tydligen så oviktig att de förbjuder en av krönikörerna att skriva om honom. Så oviktig är Gud. Just den här krönikan så ringde då en av mina 100 chefer som jag har och ringde upp mig på kvällen och sa att den här krönikan kommer vi inte att trycka. Och då frågade jag varför då? Och då pekade de just på den meningen som den här familjen stod och grät över av tacksamhet. Och sa att det kan vi inte trycka i vår tidning. Och eftersom jag inte är journalist så frågade jag om det var fel. Eftersom då måste vi ju ändra det naturligtvis. Vi kan inte ha felaktiga uppgifter ens i en krönika, ens om mig.
Men då sa han, nej, det är helt korrekt att det är militanta muslimer som fördriver kristna i Mellanöstern. Men vi kan inte skriva det i vår tidning. Och då gick jag vidare och satt halva natten och kom ganska högt upp i den här chefshierarkin. Och till sist så gick den då igenom och blev förra årets en av de mest länkade artiklarna i media överhuvudtaget på Facebook och Twitter. Och då när jag meddelade det, eftersom jag var sådär lite halvt revanschsugen som man inte ska vara men blir ibland, så meddelade jag en av mina chefer som ville stoppa den då, att hur mycket den hade delats och sådär, för det är så Expressen mäter framgångar. Och då kommer det ett mejl tillbaks där han skriver, åh vad bra, det var ju roligt att vi tryckte den. Många av de som hörde av sig kom alltså från svensk kristenhet. Alla som hörde av sig menade från den sidan menade att min krönika aldrig borde publiceras eftersom den underblåste muslimhat i Sverige. Men saken är ju den att förföljelserna inte upphör att existera för att vi inte talar eller skriver om dem. Förföljelserna sker. Och om journalisterna nu då i sin lilla mediala ankdam på de där kvadratmeterna på Södermalm där även jag bor, inte skriver om det, så får väl jag göra det då. Det är en verklighet och jag menar att vi totalt osynliggör våra egna trossyskon när vi så konsekvent väljer att inte berätta sanningen. Inte för att gå i polemik med vad andra tror, utan för att försvara de som tror som oss. Om vi säger att vi är bröder och systrar, så måste vi ta ansvar för det. Bröder och systrar tar hand om varandra. I andra sammanhang så älskar ju människor att solidarisera sig med de svaga och de utsatta. Men så fort det kommer till kristna i det här landet så upphör plötsligt solidariteten och medmänskligheten. I Stockholm börjar strax Pridefestivalen. Hela stan målas i regnbågens färger. Bussarna kör med små flaggor och alla slåss om att visa sig toleranta och inkluderande. Men den där toleransen har ju en gräns uppenbarligen. Och den gränsen flyttas allt närmare de självutnämnda rättänkarna. Korridoren smalnar av. Jag som varit i den här mycket märkliga offentligheten, eller vad man ska kalla det, märker under de senaste 5-10 åren bara hur oerhört mycket smalare den där korridoren verkligen har blivit. Priset man får betala för att stå upp för sanningen har blivit mycket högre. Och det tycks föreligga någon märklig uppfattning om att kristna inte kan vara förföljda ens. Att de inte kan vara skyddsvärda. Även i svensk kristenhet så tycks det föreligga en uppfattning om att kristna inte är skyddsvärda. Och hur perverst, ärligt talat, är inte det ställningstagandet? Eller den bristen på ställningstagande? För likgiltighet är också ett ställningstagande. När jag började skriva om det här så fick jag en massa förvånade mejl från människor som inte visste att det var kristna som är den religiösa grupp som är mest förföljd i världen. 80% av religiös förföljelse drabbar kristna. Runt 100 miljoner människor. I Irak, i detta nu, är det en religiös utrensning som pågår. Terrorgruppen ISIS vinner mark, skövlar, mördar och fördriver kristna där de drar fram. Och vi ser på detta. Vi ser det hända framför våra ögon, även om det är en liten bit bort. Iraks andra stad är nu nästan helt tömd på kristna. I en angränsande stad samlas då de fördrivna kristna i kyrkor utan tillhörigheter, utan ID-handlingar. Situationen är fruktansvärd för dem. Och saken är att det är ingen nyhet. Jag kommer inte upp som någon profet och mässar ut någonting som ingen annan vet eller som plötsligt bara kommer. Utan alla vet om detta. Och detta har pågått under lång tid. Det är ingenting som har hänt i sista halvåret. Det är inte ens någonting som kommer kriget i Syrien. Det har pågått under 15-20 av mycket längre tid än så. Utrensningen av kristna i Mellanöstern har pågått
väldigt, väldigt länge. Redan 1997 reste en prisbelönt historiker som heter William Dalrymple runt i Mellanöstern. Och han blev bedrövad av det han upplevde. Kyrkor hade skövlats, vandaliserats och bränts ner eller gjorts om till moskéer. Hans konklusion då var att den kristna civilisationen hotades att helt falla i ruiner om ingenting gjordes. Det är 17 år sedan och allting har blivit värre sedan dess. Och världen står där bara med händerna i byxfickorna och tittar på. Svensk media har börjat rapportera, men oftast är det väldigt pliktskyldigt. Ingen vågar, orkar eller ens vill ta i kärnan av debatten. Att den militanta grenen av islam är på frammarsch i Mellanöstern, och det är inte de kristna som betalar priset. Det är vi kristna som betalar priset. Det är vår familj och det är våra syskon som betalar priset. Också i Ukraina jagas kristna av väpnade separatister bland annat. Pastorer som tvingas fly för sina liv för att de tror på Gud, för att de tror på Jesus Kristus och för att de vågar vara tydliga med att de tror på Gud och på Jesus Kristus. Alltså är vårt ansvar som syskon så oerhört tydligt och så viktigt. För vi här i Sverige riskerar fortfarande ännu inte någonting väldigt farligt med när vi öppnar med vår tro. Vi kan visserligen få kattskit dumpad utanför dörren några gånger. Ett 10-tal mordhot i månaden minst får du iskallt räkna med om du ställer dig upp och säger att du tror på Jesus. Men du får åtminstone inte än ett gevär mot tinningen för att du tror på Gud. Alltså måste vi orka för de som hotas, hånas och mördas för sin tro. Om inte annat, för att en dag kan det vara vi som står där i förtvivlan och vänder oss om och hoppas att några av våra syskon står där i regnet med oss och är beredda att ta fighten både för och med oss. Så det är dags att praktiskt och varje dag stå upp för de kristna, för oss kristna, i en värld som förföljer sådana som oss och i en värld som mördar sådana som oss. Min pappa kom från Italien till Sverige tidigt 60-tal. Han skulle egentligen bara jobba på SKF i Göteborg och möjligen ragga någon blondin eller två och åka hem igen. Det ena gick bättre än det andra. Han träffade min mamma som är brunett på danspalatset Rondo faktiskt i Göteborg just. Och där blev han då kvar och bor numera i ett kollektiv i Göteborg där han går runt och dricker rödvin och lyssnar på Mikael Wiehe och odlar rädisor på balkongen. Och är bara väldigt lycklig utan anledning. Han är ateist och jag försöker ändra detta. Men det funkar inte. Jag släpar in honom i kyrkor både här och Italien och överallt. Och han säger, ja, det är fint Markus, men Gud bor inte här. Men en sak som är skön med honom är att han varje gång jag är där spelar sin favoritartist, proggaren Mikael Wiehe. Och han har ungefär som jag fastnat musikaliskt väldigt mycket. Det är bara Mikael Wiehe på vinyl dessutom, vilket är rätt plågsamt efter ett tag. Men det finns en rad av Mikael Wiehe, han har skrivit många fina sånger. Men han har några rader i en låt som går: jag är en människa i världen. Det som händer där händer också mig. Och jag tror vi när han skrev den menade solidariteten med fattiga lantbrukare i El Salvador. Och, så här, och att det i grunden handlar om solidaritet med människor också här i Sverige. Och tvärtom, vi hänger ihop alltså. Samma tanke egentligen. Syskon, människor, syskon i tro. Jesus Kristus gemensamt. Samma rum, samma hjärtan. Vi är en del av varandras öden. Jag tycker om den tanken, det är en vacker tanke. Men den tycks alltså inte gälla alla. Vem målar naglarna för de kristna då? Vem ordnar galor och parader för dem? När det skedde en sån för något år sedan så var banderollen
Inte att det var kristna som var förföljda, utan för troende överhuvudtaget. Man vågade helt enkelt inte skriva det. Kristna ledare vågade inte skriva att det är kristna som mördas i Mellanöstern. Och då bestämde jag mig för att inte gå med i den parollen. Vi älskar att tycka olika i Sverige, så länge det inte inkluderar väldigt massa saker. Så länge det inte handlar om Jesus eller en annan syn på äktenskapet eller frågor som rör abort eller frågor som rör män och kvinnor, då drar alla i nödbromsen. Vi älskar att tycka olika så länge ingen på allvar tycker olika, fattar ni? Det är en ganska, jag är ju gammal vänsterkille egentligen, tills jag blev nykter faktiskt. Och jag har suttit på mina Marxkurser på Andra Långgatan i randiga tröjor, som faktiskt alla göteborgare har gått på Marxkurser på Andra Långgatan. Men det är en plågsam erfarenhet att behöva dra att den hårda ton som piskas upp i sociala medier och så väldigt, väldigt ofta kommer från vänsterhåll. Och det är både väldigt obehagligt och ganska trist att behöva vara med om det. Så när någon verkligen vågar tycka olika och vågar ta ställning för livets okränkbara värde och när livet blir ett liv och, ja men ni vet, de svåra frågorna. Då slipar folk på sociala medier sina knivar och hotar och hatar med en iver som handlar väldigt lite om att älska olika. Och Gud provocerar ju uppenbarligen. Och det är det jag älskar med Gud också, att han provocerar. Jag gillar det. Slipper jag göra det själv numera när jag har fyllt 42 år liksom. Jag tycker om den här mullrande kraften som Gud är också. Att han inte är en lesbisk kvinna som lagar gröt och sitter halvpackad i manchesterbrallor i himlen, du vet. Vad ska jag med en sån Gud till? Kan jag åka till pappa i så fall? Och ibland så, många säkert som är medlemmar i Livets Ord känner ju igen det där, att man målas ut som någon form av, du vet, Fanny och Alexander-präst eller något sånt där. Bara för att man tror på Bibeln, man tror på Guds ord, man tror på Jesus som enda vägen till Gud, och man tror på till och med på jungfrufödseln och massa andra saker. Så målas man ut som någon sån här hemsk domedagspress som går runt och är sur och bitter baklänges på pergament och låser in barn på vinden och spottar deras gröt och såna här. När det i själva verket är tvärtom. Det är precis tvärtom. Därför att har du inte alla de här tydliga grundpelarna, det vi bygger vår tro med, då har vi ingenting. Det är ju det vi tror på. Och grejen är också att om du pratar med ateister, humanister och agnostiker och min pappa och andra sköna, de har egentligen inga problem med att jag säger att jag tror på Bibeln. Eller att jag tror på Jesus som enda vägen och allt det där. Därför att det är vad de inte tror på. Men även när man bara snackar med ärkebiskopen och de här andra fina människorna, det är då de börjar ifrågasätta de här sakerna. I kristenheten. Är inte det väldigt, väldigt märkligt? Vad var det som hände där egentligen, kan man undra? Det är fullständigt obegripligt. Jag får inte ihop det alls. Men jag tror att ansvaret sträcker sig väldigt långt för oss kristna. Att inte blunda för det som drabbar oss. Och jag har den sista tiden av olika anledningar tänkt väldigt mycket på alla er så kallat vardagligt goda människor. Alla kristna som bär upp hoppet i det här landet. Alla tysta, vänliga människor som ber, tror och kokar kaffe i församlingarna runt om i det här landet. Även om det ibland kan se ut som om jag står några led längre fram och håller på och brötar på tidningar och i andra sammanhang, så är det faktiskt numera min enda längtan och önskan att få vara en del av kaffekokarna. Fattar ni vad jag säger till er där? Att få vara en del av den här tysta, bönerika gudsfruktan och Jesuslängtan som får alla oss som har fått förbön att överleva i frid. Det är något alldeles oerhört. Så jag hoppas att ni inser vilken fundamental grundlag av kärlek som ni är. Ni som vågar er fram och berättar att ni bett förbön för mig och andra under flera år. Eller ni som nöjer er med att i enkelhet tjäna Herren. Alla ni som startar kristna förskolor, lägger ner dem och startar igen.
Alla ni som städar kyrkan efter gudstjänsten. Alla ni som meddelar er med värme till era medmänniskor. Ni som skänker pengar och tid till de fattiga. Ni som står ute på torget i Uppsala på lördagmorgnarna och ger kaffe till uteliggarna. Ni som vill se den ljusa lågan slå upp i människors liv. Och i det här landet. Och ni är fler än ni tror. Och ni är oändligt betydelsefulla. Era böner räddar liv. Era andliga solidaritetshandlingar är det starkaste som finns. Om vänsterrörelsen visste vilken kraft det finns i förbön så borde de åka på förbönskurser hela gänget alltså. Jag kan börja med Lars Ohly, han kan åka först. Många är de gånger när jag har mått betydligt sämre än vad jag gör idag och ändå känt att jag klarat mig steg för steg, dag för dag. Vissa förmiddagar har jag plötsligt känt ett hopp. En glädje, en frid, en tröst, en lycka närmast. Utan att jag har gjort någonting för det. Och ibland kan det komma vid lunch. Ibland kan det komma på eftermiddag. Och många av de gångerna har jag förstått efteråt är tillfällen när människor har bett förbön. För mig. Vilket är helt overkligt. Människor som jag aldrig har träffat, som jag egentligen inte har någon relation med. Tar sig tid för att göra det viktigaste man gör dagligen i sitt liv. Att odla kontakter med Gud och kosta på sig en förbön. För mig. Där har jag mycket att lära. Alltså. Och jag tycker att det är alldeles fantastiskt. Och jag vill bara berätta om det övernaturliga ingrepp. Att förbön räddar mer eller mindre liv. Det fungerar. Det är ju det som är så häftigt. Och ibland glömmer vi bort det. Jag gör det i alla fall. Jag glömmer bort ibland att det här kristna livet, det funkar. Och då får man den här sköna känslan när, som jag berättade om någon gång när Maria Hansson i 8D äntligen efter 3 år tittar på en. Och man får den här sköna känslan i magen när man inser att det fungerar. Jag bad om det här i morse, alltså får jag det. Eller någon har bett för mig och alltså händer det här. Och det tror jag vi måste påminna oss själva. Och alla ni som gör detta är ju högst nödvändiga och är en del av det övernaturliga livet. Och ibland tror jag att vi förväntar oss, om inte för mycket så lite fel av och runt det övernaturliga. Vi förväntar oss att änglar ska komma ner och Carola ska komma in genom, du vet, 4 ingångar på en gång och sjunga. Och så här. Att det är symboler som slår och folk ska liksom trilla överallt. Och så. Och det är möjligt att det kan vara rätt sätt. Men jag tror att det kommer som en, vad ska man säga, en sorts konflikt mot nutidsandan, alltså lågt. På en annan frekvens. Tyst, men tydligt. Och det är det vi måste lägga örat emot om vi ska uppleva det övernaturliga. Det kommer inte med fanfarer och pukor och trumpeter längre. Det kommer tyst istället. Och det är det vi måste lägga örat emot, tror jag. Själv är jag ungefär som alla andra. Jag lever ett hektiskt, stressigt, inbillat, viktigt yrkesliv med 2 barn. Milo Santino Totti Birro. Bara kolla reaktionen på den. Så där måste man säga. Och Mimmi Severina Elda Birro och min fru Jonna. Och ibland kan det kännas som att det är 1000 mil mellan oss som kristna bara i det här landet. Men vi sjuder lika starkt i våra hus även om det är avstånd emellan oss. Och alla ni är de som är hjältar. Inte några av oss som för tillfället står längst fram. Jag tror också att Gud har humor, precis som många andra tror. Och jag tror att han använder sådana som mig och andra. Att, ja, men han bär och du vet, han är ju lite sådär konstig. Vi skickar fram honom så han tror att han är viktig. Du vet. Han bara kör där i sina sponsrade kostymer och snackar fotboll. Och, men han har en plattform, vi kör ut budskapet via honom. Så får vi honom att tro att han är viktig. Men i själva verket är alla de bakom som är viktiga. Men han låt Birro gå först ett tag så får vi se hur det går för de andra sen. Det, så tror jag att det är mer. Sista tiden tror jag verkligen att det är så. Det är underbart. Men då får ni ta hänga med också. Ni kan inte stå och backa in i dimman och ösregnet och tänka han Birro sköter ju det här bra. Han har Ann Heberlein, han har Berkebiskopen, han har Bonnier, han har Gardell, han har hela världen emot sig. Vi lämnar honom, vi drar oss bakåt istället och åker till Skara Sommarland och åker Ruskanan. Nej.
Jag måste ha sällskap där framme när Ann Heberlein går ut. Tack. Så det är ni som är de goda människorna, och det är era böner som lyfter det här landet någon meter varje morgon, varje dag och varje kväll. Glöm aldrig det. Det är storslaget att få känna tron i samklang med andra och lyfta sig själv tillbaks till sig själv. Och ni ger hopp i en ibland skrämmande och direkt fientlig värld. Så tack för att ni finns, tålmodiga, tysta hjältar som bär både korset och hoppet i vårt land och i vår tid. Och som några kanske registrerade där, så ger jag ut en ny bok idag. Och eftersom vi brukar säga det, att det är den 16:e boken, och varför jag envisas med att säga hur många det är, det är för att de kanske, några av dem inte har sålt så bra som man hade hoppats. Därför måste man säga hur många man har skrivit istället för. Man hör aldrig Camilla Läckberg tala om hur många hon har skrivit. Eftersom varje bok hon skriver säljer i 30 miljoner ex. Hon behöver liksom inte hålla på och köta honom. Men det är den 16:e boken. Och den heter Mitt hjärta står öppet. Vilket är en titel hämtad ur Paulus brev till Korint. Och titeln säger väldigt tydligt vad jag i all enkelhet vill att boken ska vara. En inbjudan, en öppen dörr till ett samtal eller en pratkvarn som undertecknar. Kanske till slut får lära sig att lyssna lite bättre än att prata. Och det är en bok om och med Jesus i högsta grad. Väldigt mycket Jesus. Men det är jag som skrivit den. Fast ibland undrar jag alltså. En del av de där gudkrönikerna också som går igenom ibland. Man tänker, de tar 3 minuter att skriva. Så skickar man iväg dem, så trycks de. Om man då inte har de här cheferna utan sommartryck, så läser man dem. Så säger, åh, det där är ju bra. Vem ska jag? Ja, det är jag som ska. Okay. Skicka vidare applåderna. Och ibland får jag höra reaktionen på att jag intellektuellt har valt den här vägen. Nu har han blivit nykter och städad och du vet, och hänger med livets ord och sånt där. Nu håller han på. Som om jag har valt det här. Det har varit mycket lättare att gå åt ett annat håll. Kan jag säga. Det har sluppit kattskit utanför dörren och hatbrev och folk som spottar bakom ryggen på en på gatorna. Det har varit mycket enklare att sluta skriva om Gud. Sluta bry sig istället. Dra sig bakåt och åka till Skara Sommarland och åka Ruskana som alla andra. Ta bort kors och inte prata om det som de flesta, nästan som det känns ibland, gör. Men känslan av att bli ledd in i det är väldigt stark. Och jag har bett över detta, och jag ska ärligt säga att jag vid några tillfällen har bett om att få slippa också. Därför att det tar mycket både på mig och kanske framförallt delar av min familj. Men jag har fått höra väldigt tydligt att vi inte är klara med det riktigt än. Så att jag hänger i ett tag till. Tack. Livet med Jesus, ja. Det är bra grejer alltså. Livet med Jesus är som att ständigt ha en portion sol med sig i regnet. Det är som att ha blicken fästad på en ljus, varm, cirkelformad punkt. Medan allting runt omkring bara vacklar, rasar, ändrar form, spricker, skälver. Som en jordbävning av tvivel. Och i denna strävan att bli mer lika Jesus, så tror jag inte bara att vi kan lita på pastorer och andliga ledare och författare och vad det nu kan vara för folk. De är viktiga, men inte viktigare än någon annan. För vi har ett eget moraliskt och andligt ansvar att vara både tydliga och toleranta med vår tro. Alltså bör vi stå upp, återigen, inte för andra, utan för oss själva. Det är vi och oss det handlar. Och vi bör stå upp för det som är viktigt i våra liv. Vi har en skyldighet att manifestera kärlekens och toleransens budskap i en tid av slentrianmässigt mörker, ondska, egoism och vulgär ytlighet. Och jag tror inte det i den här tiden räcker att småborgerligt gå runt där och plocka i vår egen andliga trädgård. Det räcker inte bara att stryka skjortan och raka oss på söndagarna och tro att allt är frid och fröjd.
Det räcker inte att hålla upp vår tro som ett smycke i solen. Vi måste börja smutsa ner oss. Därför att den onde smutsar min sanning ner sig. Och vi måste ta den striden. Vi måste börja riskera något med vår tro. Vi måste utmana det här sekulariserade samhället. Hela tiden ömsint och inbjudande, men också konsekvent. Övertygande. Och vi måste göra det tillsammans. Och det finns några punkter som vi måste tala och skriva om extra mycket. Vi behöver vara en motkraft mot fördömningen. Utan att förvandlas till någon form av Horace Engdahl-typ som går runt med näsan i vädret och är väldigt svår utan anledning. Så tror jag ändå att vi kanske bör ägna lite tid åt att läsa böcker som bjuder motstånd. Fattar ni? Inte bara, det är inget fel på Läckberg. Känner ni Camilla Läckberg? Hon är fantastisk. Man får läsa precis vad man vill. Men man kan läsa lite annat. Det är som med träning, fysisk träning. Varför höjde jag rösten? Jag blir bara... Fysisk träning. Många inser ju vad som händer om man ligger i soffan ett halvår efter pizza varje dag. Man har liksom den ekvationen klar för sig. Men många tycks tro att både andlighet och hjärtats spänst på något sätt ska komma gratis utan ansträngning. Du blir inte fysiskt i bättre form eller mår bättre om du inte rör dig. Samma sak med andligheten. Du bör hålla den i träning. Alltså bör du läsa sånt som bjuder motstånd i början. Börja med Marcel Proust. Han behöver 7 sidor för att beskriva utseendet på en stol. Börja på den boken får ni se. Sen skriver han 7 böcker till om ungefär samma sak. Fantastiskt på alla sätt. Alltså. Tjocka romaner om tröst, kärlek och relationer. Och vi måste, som även då Berit var inne på igår, värna Bibeln från alla klåfingriga som välmenande eller inte vill gå in med rödpenna och kniv. Många vill avlägsna sådant som inte passar just i denna tid. Men den här tiden är ju knappt ett andetag i sammanhanget. Vilka är vi att sätta oss till doms över allt det som står i Bibeln och varat under alla de här åren för att vi lever i ett andetag och tror att vi har rätt i allt? Var kommer den hemska inbildningen ifrån? Det är obegripligt. Men att göra det, att plocka ut bitar som inte passar oss för stunden, det är som att skruva av ventilen av Gud. Han pyser ut bara som ett gammalt däck. Blir ett platt, obrukbart, trasigt däck som vägrar rulla. Och då spelar det liksom ingen roll hur många trösklar du har slipat i kyrkor och på andra ställen. För det kommer inte rulla in en enda människa där. Börja våga prata om Jesus som personlig frälsare. Våga lyfta fram de övernaturliga inslagen i den kristna tron och i ditt liv. Våga verka lite stollig. Våga verka lite knäpp. Fattar du vad jag säger till dig där? Ibland så får man den där, åh, ska jag berätta om det jag varit med om när jag fick ett bönesvar och jag vill inte framstå som tokig och så. Jag förstår det, men när är man som mest tokig? Är det när man vittnar om det mest grundläggande, fantastiska man kan vara med om i sitt liv? Eller är det om man håller käften om det? Det är en retorisk fråga, fattar ni? Och våga berätta om vad frälsningen har gjort och gör i ditt och i andras liv. Och berätta om alla de gånger då alla intellektuella murar sprängs i små bitar av en levande och ingripande Gud. För de stunderna är viktigast i våra liv. De mest heliga. Och det är en gåta om du väljer att inte prata eller vittna om detta. Det är ingen skyldighet eller något jobbigt man vaknar på morgonen och ska strö sina, du vet, müsliflingor med att man måste gå ut. Det är en glädje, man är ju kär. Det är ju Maria Hansson i 8 Day All Over Again, fattar ni? Man vill ju visa det man är kär för vi som är gamla nu för tiden. Vi hade ju såna här plånböcker med tjejer. En tjej hade vi i plånboken. I bilder. Nu har ju alla sina mobiltelefoner. Man ville visa världen vem man var kär i. Det är samma med Jesus. Det blir bara en sorts kärlekslös kramp om man inte får vittna och berätta om det som ligger nära hjärtat. Det blir ju bitterhet. Och om inte vi kristna berättar att vi är kristna, vem ska då berätta att vi är kristna? Då lämnar vi fältet fritt. Nej, jag håller tyst om att jag tror. Jag fattar inte, var kommer det ifrån?
fullständigt obegripligt på alla sätt och vis. Men vi är ett land av matematiker i Sverige. Vi är mycket såna ensamma män som går och säger att de ska plocka svamp i skogen men går ut och grubblar när ingen ser. Det är Sverige lite. Folk som håller in magen när de är ensamma, det är Sverige. Eller svenska män som åker och spelar innebandy istället för att prata om känslor. Slår varandra på smalbenen med plastklubbor och frågar. Prata om Gud istället. Nej, jag mår bra. Eller så åker de och storhandlar. Det är vad folk gör också. Helt vansinniga. Alltså, handla grejer för hur mycket pengar som helst. Sen åker de och handlar pellets. Det är vad folk gör. Jag vet inte vad pellets är riktigt. Man eldar husen och sådär. Men vi är ett land av matematiker. Vi vill gärna att livet ska läggas i en... Kommer ni ihåg det, ni som har gått i skolan förr eller säkert nu med? Man la... efter ett tag så kom det såna här stolar. Man räknade ut mattetal i en stol. Fruktansvärt på alla sätt. Och såna är vi lite i Sverige. Vi vill ha en summa. Vi vill veta, okej, det här är 5 plus 7 är då vad det är. Ja, detta är matte så jag orkar inte det. Det är 13, 12 och sådär. Och vi är väldigt mycket ett land av matematiker och siffror som ska gå ihop och sådär. Och för egen del ska jag ta med, jag ska inte gå igenom min skolhistoria för det är en ganska plågsam upplevelse för samtliga inblandade. Men just matematiken kommer jag ihåg en gång. Jag hade allmän matte för jag läste vad det hette då, humanistisk linje på fina Schillerska i Göteborg. Då dök det plötsligt upp en bokstav i mattetalet. Och det är allvarligt. Jag är en man av bokstäver, inte en man av siffror. Ingen blandar mina fina bokstäver med siffror, fattar ni? Och bara för att göra det då lite livets ord och bibelanknutnet så kan vi ju ta den sköna meningen. I början var vad då? Exakt, inga siffror där. Och dessutom när man räckte upp handen till han Roger från Gråbo, jättefin människa på många sätt, men kanske inte den bästa pedagog på alla sätt, eller så jag, en ganska dålig elev också möjligen. Så jag frågade så här, det är en bokstav i mitt mattetal här. Ungefär som du är fluga i soppan lite. Och han släpade sig fram där och så kollade han i den här stolen och det var ju ett R eller vad det var där. Ja, vad ska jag göra med det här då? Du ska göra om det. Jaha, till vad då? Till en siffra. Skriv siffran direkt istället. Fattar ni? Det är som modern poesi. Krångla inte till det så. Varför ska du bråka med mig för? Och jag tror vi behöver ta rena konkreta frågor. Ta striden för de ofödda. Fortsätt ta striden för de ofödda. Ge aldrig upp den striden, värdigt, vänligt men alltid konsekvent. Våga stå upp för Israel. Och det kan man nästan känna en motvind bara man nämner. Våga ta ton i obekväma samhällsfrågor. Judarnas situation i Malmö till exempel, i vårt eget land. Dödshjälp, skolavslutningar. Backa inte undan från debatten. För du kommer inte stå där ensam. Om inte annat är jag där. Och på andra sidan har vi en Heberlein. Så att vi kan ju samsas där och göra en picknick ihop eller något. Solidarisera dig med de svaga, de sjuka, de fattiga och de ensamma. Och detta är ingen betungande skyldighet utan en rättighet vi har. I vår frihet att få vara kristna i ett ännu så länge relativt fritt land. Och i engagemanget så kommer också Jesus mig till mötes. Och hur många av de gångerna har vi verkligen erfarit vilket oerhört mirakel av nåd och värdighet som ryms i den meningen. Att Jesus, när han kommer oss till mötes. Den största, jag är relativt ny i den offentliga kristenheten. Jag har varit troende sedan tidiga tonår. Sen har jag haft en stormig resa fram och tillbaka och försökte gömma mig i en massa grottor för Gud tills jag kom på att även Gud hade gjort grottan och han kom att släpa ut den som en gammal pojke som hade kastat snöboll mot vaktmästarens fönster. Men en av de största sådana kickar, eller man ska kalla det kanske en missbrukartäv möjligen, men en av de här fina omvärvande upplevelserna, det är när man i sitt hjärta
på riktigt känner och upplever att Jesus lever. Jag gick ifrån att fascineras och delvis tycka väldigt mycket om och älska den här historiska personen till då att få en personlig relation till en levande Jesus Kristus. Det är stora grejer. Det är som när Italien vinner VM i fotboll. Alltså. Och det är länge sedan nu. Men det är starkt. Det är så oerhört starkt. Och när jag ber till Jesus, då blir han för mig, och jag hoppas det är samma för er, precis lika verklig som om jag sitter och pratar med någon av kött och blod tvärs över köksbordet. Han är där. Han är där. Det är fantastiskt. Är jag tokig då eller? Inte ett dugg. Jag är mer tokig när jag förnekar det där än vad jag är när jag berättar om det. Och mitt liv är ännu ett bevis på att allt världsligt och allt yttre inte lyckas tillfredsställa en människa. Vi är miljoner i den här världen som hade väldigt stora drömmar och sedan offrade mycket för att uppnå dessa drömmar. Och när de sen blev verkliga för oss så fylls inte tillvaron med glädje, lugn och harmoni utan av en sorts rastlös leda bara. En klåda av något oavslutat, kanske inte ens påbörjat. Som gammalt saltvatten på huden bara. De världsliga segrarna och förlusterna är ett sidospår i det här livet och inte livet självt. Mitt verkliga liv är livet med Gud. Och det har ni säkert hört hundratals gånger, men det är ju fantastiskt att det är på det viset. Därför att då blir hoten, hatet, förstörelsen, allt som vittrar sönder oviktigt. Därför att vi står inte i det kriget. Vi är inte i det ösregnet i det primära. Utan vi har våra liv och våra hjärtan hos Gud. Men vi lever i en tid som är väldigt bra på att bygga lager av fåfänga och ytlighet. Så att det tar tid för Gud att hitta in i våra hjärtan. Vi bygger murar. Vi älskar våra murar. Vi vill inte bli sårade eller framstå som svaga och ödmjuka. In till fördömelse. Men det som är nedlagt i oss, det som är Gud i oss, det som glimmar, tar tid och kraft att nå. Det finns människor som lever hela sina liv utan att komma i kontakt med sin egen andlighet. Det är människor som absolut inte är misslyckade och verkligen inte naturligtvis mindre värda än någon annan. Tvärtom kanske nästan ibland. De är oändligt älskade, men de lever sina liv med en sorts övergiven sorgens plats inom sig. De tvingas bära omkring på ett mörker som de inte kan adressera eller härleda. De lever sina liv på halvfart. Och vårt ansvar som människor handlar om att hitta den där röken och elden i gläntan och gryningen som stiger från gräset. Och när vi kommer dit kan vi äntligen få förena oss med Jesus Kristus. Med Gud och hans mening och plan med våra liv. Och jag får vila i friden och nåden att finnas till av Guds nåd och vilja. Och det där är någonting fantastiskt för en människa som jag och många andra som väldigt ofta definierar sig själv utifrån vad han eller hon gör och inte vem han eller hon är. Det kan nog vara den vackraste egenskapen att få finnas till av nåd. Att få underkasta mig Guds vilja och uppleva att denna underkastelse är en välsignelse. Jag blir fri. När jag trodde att jag stod fri så var jag så bunden att kedjorna rasslade i natten. Det är fantastiskt att inse att man får leva i frihet när man underkastar sig Guds vilja. Och det är bara Gud som kan göra oss fria. Jag har testat en del av det andra och jag kan vittna om att det funkar inte. Så ni behöver inte gå den vägen ens. Allt det som skriker till oss att det kan hjälpa oss att bli fria fungerar inte. Ju mer jag stred och krigade, desto mer förlorade jag. Ju hårdare jag kramade mina osynliga vapen, desto värre och större växte sig fienden. Jag slogs mot hela världen och världen visste inte ens om det. Det var mig själv jag slogs emot. Först när jag hissade vit flagg. Först när jag fortsätter hissa vit flagg varje dag. Och lägger ner allt vapenskrammel. Så kan jag på allvar och varsamt möta Jesus. Och lägga mitt liv i hans fötter. Så ser miraklet ut. Så oerhört stort är det.
Och vi lever i en tid, jag tror inte de flesta ens som inte är här på morgonen vaknar och tänker idag ska jag be om någon annans vilja med mitt liv. Utan vi är så präglade av att det jag vill med mitt liv är det bästa för mig, eller hur? Möjligen kan man lyssna på sin fru och tvingas lyssna på någon chef och så. Men annars, det jag vill med mitt liv är väl det bästa för mig. Och här har vi, tror jag, en hjärtats revolution. Att få människor att inse att det är fel. Att få människor att inse att när man lägger ner sin egen vilja och ber om Guds vilja med mitt liv, så sker det mirakel. Varje dag sker det mirakel. Jag kan tydligt se i mitt eget liv, från den dagen jag slutade göra vad jag ville göra och bad om Guds vilja, så var det som om den här solkiga synden som jag bär omkring på lämnade. Och istället så kom det en kärleksfull vilja som ville bättre med mitt liv än vad jag ville. Om jag gör vad jag vill, kommer jag sitta på en parkbänk här någonstans och dricka Baileys till frukost. Det är vad jag vill, åtminstone ville och ibland fortfarande vill. Förstörelse, död och undergång. Men när jag vågar kasta mig ut och be om Guds vilja, så händer det stora saker. Jag tänkte avsluta med en tack. Jag tänkte avsluta med en text som är rätt bra faktiskt. Och den skrevs under den tiden då jag fortfarande fick skriva om Gud i Expressen. I ett läge där jag hade fallit ner på knä och lite halvitaliensk desperat bett. Jag är ju väldigt pretentiös, om det är någon som har missat det. Så det var en väldigt pretentiös bön om att få slippa känna förstörelselusta. Och jag senare på dagen upplevde på kvällen, jag skulle tacka för dagen, att jag hade fått vad jag hade bett om. Och inte riktigt fattade det förrän efter några minuter och kom till insikt om att okej, jag bad om att slippa, jag har sluppit. Och då hade jag suttit på behandlingshem och jag hade varit hos psykologer, jag hade varit hos många välmenande människor som la huvudet på sne och suckade tungt och ville prata om min barndom för femte gången. Och jag hade gjort allt det där och det funkade så där. Den dagen jag föll ner på knä och bad, senare den dagen har jag sluppit känna längtan efter att förstöra mig. Och varje gång under de här åren sedan dess så ber jag, varje dag ber jag om detta på morgonen. Och det är inte det att hela livet bara fladdrar förbi som en sorts P4-låt eller en fjäril framför ögonen. Men jag slipper känna längtan att dö. Jag slipper känna längtan efter att dricka varje dag för att jag ber. Fattar ni? Det är ju helt otroligt. Ska jag hålla tyst om det? Aldrig i livet. Det är ju mirakel. Dagliga mirakel. Dagliga mirakel. Så den här skrev jag den kvällen. När livet tjuter som ett överfallslarm, då söker jag dig. Där de svarta tunga kyrkklockorna i underjorden får marken jag går på att skälva, då söker jag dig. Och när allting är grått, gråare än grått, då söker jag dig. När jag står med handen runt en flaska sprit söker jag dig. När jag försöker ta mig ut ur januari månads gråa kättingar, då längtar jag efter dig. Jag längtar till din nåd, din tillgivenhet och till din tröst. När barnen gråter för att mamma och pappa bråkar finns det en liten pojke, inte större än en fingerborg, som löper febrilt i mitt inre för att täcka över alla sår som står och blöder. Då lyssnar jag efter dig, varsamt i takt och stilla lyssnar jag. Som en midsommardags morgon, innan dimman lättat, innan klirret från städandet, innan lomens tjut över nejden, när det bara är jag och det daggvåta gräset, då längtar jag så efter dig. När jag sitter ensam på ett tåg och ser de bruna åkrarna tänker jag på dig. När jag läser om morden, förstörelsen och när jag läser om ledan hos människorna, då tänder jag ett litet hopp och tänker på dig. Jag söker dig när det känns som att du inte vill bli funnen. När varje dag känns som både ett slut och en oövervinnelig start, då ber jag äntligen till dig. Jag gör det eftersom du finns. Jag gör det eftersom du vill bli funnen också av mig. Bara man vågar fråga efter dig.
När jag gång på gång försöker fokusera mitt hjärtas blick framåt, åt rätt håll, så ber jag dig om hjälp med detta. Och du hjälper mig med allt detta. När människor önskar livet ur mig eller min familj, syresätter jag mitt blod med mikroskopiska änglar. Och ni vet, när det gör ont i själen skickas de där pyttesmå ambulanserna ut i blodet. Och de små, små vårdarna, inte högre än en avbruten tändsticka, de blir ofta stående längs vägen. Händerna på knäna och han inte fram. Men när jag ber till dig, Gud, då hinner de fram. När förstörelsen hotar att svepa med mig och alla jag älskar i den svartaste av floder, då minns jag att du är trofast och värdig, också när jag inte känner mig trofast och värdig. Jag har ingenting med min känsla att göra. Jag har med dig att göra, att du finns, Gud. Och när jag sitter i en av dina kyrkor, i stort sett vilken som helst går bra, vacker, pyntad, sträng eller kär, då vågar jag även äntligen gråta. Ärlighet, öppenhet, hela tiden. Aldrig låta ironin eller cynismen segra. Aldrig låta hemligheterna vinna mark. Och när allting tjuter så där svart och sorgset, och du faktiskt tror att du är ensam i den här världen, inse då att det alltid är en lögn. En elak lögn. Du är inte ensam. Du är inte ens ensam om att vara ensam. Vi finns här. Vi finns här, vi syskon. Och om jag hade dig att tala med under de här lägena, och du hade mig att tala med, så skulle vi överleva. Risken nu är att vi hotas i grunden och att vi hotas av och i vår ensamhet. Men glöm aldrig att du aldrig är ensam. För precis då så kommer också viskningen. Och den där viskningen låter som när några församlade samtidigt byter blad i Bibeln. Precis det ljudet, precis så varsamt och mjukt, rör sig också fjärilen när den slår med sina vingar. Och har du någon gång undrat, och har du någon gång tvivlat, och det tror jag att du har gjort, så vet du nu, där har du Gud. När jag inte orkar med livet längre, orkar livet med mig. Och tröst finns, och du är alltid värd den. Alltid värd din tröst. Och precis när vi står på tröskeln eller räcket mot mörkret, när skymningen faller hårt och skoningslöst, och när det känns som om mina tårar aldrig ska ta slut, det är då jag tänker på dig, Gud, och det är då jag ber till dig. Och det är då också, som i en handvändning, som även jag inser att även jag är förlåten och att kärleken vann. Tack. Ja, det var det bra det här. Ska vi ge Marcus Bera en riktig applåd. Fantastiskt! Ja, Marcus, jag tror att du uppfattar att det här var väldigt uppskattat. Du har en otrolig förmåga att ta tron och placera den mitt i verkligheten. Inte förpassat till något andligt rum som vissa tror kanske att det är, utan det är, du placerar mitt i verkligheten, och du gör en fantastisk, också brutalt upplysande diagnos över läget här i Sverige. Tycker jag är väldigt bra för oss kristna, och du manar på att stå upp för den här vår kristna tro i det här Sverige. Tack för att du står upp. Du är bland vänner här, vi är med dig och vi ber för dig. Men tack för att du och ditt, för dig och ditt mod, du är verkligen en gåva till Sverige, tror jag. Gud välsigne dig. Det som kommer fram här, det är ju att kristendomen, eller inte kristendomen kanske, men den kristna tron och Jesus
ska säga, kanske upplevs som utmanande, har alltid gjort det i alla tider, för han kliver rakt in i människors verklighet. Men kristna tron är också väldigt utmanad och attackerad genom historien, så ser vi detta. Och det sker på olika sätt, och här i Sverige så sker det på ett sätt där man vill pressa undan. Och därför är såna här röster som Marcus Birro är så viktiga att stå upp och kunna. Och vi vill bara stå med i detta och att basunera vidare att vi står för detta. Vi tror på Jesus, han vill förvandla svenskars liv och han kan göra detta. Men det är också det som lyftes fram här också, våra syskons situation i Mellanöstern, som jag bara lyfta fram lite kort här på slutet också. Det här är, tystas ju som nästan ner i media, eller det som uppmärksammas inte som det borde. Men här har vi något fruktansvärt som pågår, som har pågått under en längre tid. Mellanöstern, i hela det här muslimska bältet här, så har kristendomen varit väldigt utmanad eller pressad. Och under de senaste decennierna så ser man i länder som Egypten, i Libanon, i Irak och på andra platser hur den kristna delen av befolkningen bara minskar och minskar och minskar, därför att de pressas ut. Och det är en pågående process som håller på. Den har förstärkts just nu, inte minst i Syrien och Irak under den senaste tiden här. Så, och där det pågår en riktig utrensning. Och det är fruktansvärt. Jag vet inte om du har noterat det, men det cirkulerar lite på internet. Den här bokstaven N som står för Nasrani. Jag tror vi kan få upp den på storbildsskärmarna här. Och det är de här militanta muslimerna ISIS som vill upprätta ett kalifat över hela Mellanöstern. En islamisk stat över hela det här området. De pressar ut kristna. De kommer in i Mosul, så i den här stora staden du har hört talas om. Så målar de den här bokstaven på hem. Och så ger man dem en tidsfrist att finns det några kvar här inom ett antal dygn, så är det bara fritt fram och döda dem här. För de hör inte hemma här. Och det är ju, jag tänker, Davidsstjärna och 30-talet, 40-talet i Tyskland. Där man skrev en Davidsstjärna eller jude på hemmen, och så var det precis samma sak där. Och nu upplever kristna nere i Mellanöstern precis samma sak. Och jag kan säga en sak. De här militanterna som kommer ner, de frågar inte, är du baptist, är du pingstvän, är du karismatiker, vilken typ av karismatiker är du? De frågar, är du kristen? Och är du kristen? Oavsett vilken kyrka du tillhör, vilken tradition, så kan du faktiskt få betala med ditt liv för detta. Låt oss ta en liten stund och be för våra syskon i de här områdena. Att Gud beskyddar dem, och att också vi får se att det kommer hjälp till dem. Att de inte ska pressas bort, att de inte ska utplånas. Fader, vi lyfter upp våra trossyskon, specifikt i Irak, men också på andra platser i de här trakterna där kristna är väldigt hårt pressade, in i Syrien och på andra platser här. Vi bara ber just nu för dem. Vi står tillsammans med våra syskon här och vi ber om beskydd, Herre. Vi ber att skydd ska och hjälp ska komma till undsättning, Fader, till dem, Herre. Vi ber om detta. Vi ber att röster ska höjas. I Jesu namn ber vi om detta. Och vi ber att den här verkliga kampanjen av mord och utrensning, Herre, att den ska stoppas, att den ska brytas, Herre. Vi ber om det, Herre. Och vi ber om änglars beskydd, Herre. Ja, vi ber om övernaturligt beskydd, Herre. Och vi ber om att skydd ska resas upp från andra länder, Herre, från andra grupper, Herre, för människor som ställer sig att stå upp för deras rätt att existera, Herre. Vi ber om det i Jesu namn. Vi ber också om hjälp ska kunna nås fram direkt till dessa drabbade på olika sätt, Herre. Vi bara prisar dig för detta, för din nåd mitt i den här förfärliga situationen, Herre. Det finns andra platser i Mellanöstern där kristna är så hårt pressade, Herre. Och vi ber för våra trossyskon och vi står tillsammans med dem. Och vi ber också för oss själva, vi som svensk kristenhet, att inte vi ska vara fega, inte undfallande, att inte vika undan när det gäller de här sakerna, Herre. Utan vi ber att du ska ge mod, Herre, och en röst, Herre, ska resas upp bland oss, Herre. Vi ber om det i Jesu namn. Vi tackar dig för det, Herre. I Jesu namn, och allt folket sa det. Amen. Amen. Låt oss till sist prisa Herren här, så avslutar vi sen. Amen.
Vilken fantastisk start på den här dagen, och den har bara börjat. Vi har mycket kul att se fram emot. Men först, om det skulle vara så att du skulle vilja ha förbön, så finns det möjlighet till det uppe på bakre läktaren. Fråga gärna en mötesvärd så hjälper de dig dit. Och till sist vill jag bara påminna om de aktiviteter som kommer under eftermiddagen. Vi har ingen information på skärmen, men om du har ditt konferensbroschyr så får vi all information där. Tider och stunder och platser. Och välkomna tillbaka till de olika samlingarna och mötena i eftermiddag. Gud välsigne allesammans.